Tjena, Timmy. Tjena. Hej. Oh, oh, oh. Efterlängtad. Hej, hej. Ja. Vad heter du? Mitt namn är Timmy. Jag är 15 år. Oj. Ja, just det. Du fyller 16 då i ja. År. Ja. Mm. Ja, för annars hade det blivit problem. Ja. Ja. Men du, trevligt att du är här. Ja, väldigt trevligt faktiskt. Och få träffa er alla. Ja, men detsamma. Mm. Ja. Vad ska du sjunga för oss? I'm not the only one av Sam Smith. Okej. Okay. Sam Smith. Mm. Jag börjar. Ja. You and me, we made a vow. For better or for worse. I can't believe you let me down. But proof in the way it hurts. For months on end, I have my doubts. Denying every tear. I wish this would be over now. But I know that I still need you here. You say I'm crazy. Cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. Du är 15 och har en superfin ton där i grunden. Mm. Men du är långt ifrån att vara färdig än så länge. Det är bara att fortsätta jobba. Ja. Jag tycker ja. Vi kan enas där. Ja. Ja. Mm. Fortsätt att jobba och kom tillbaka. Vi finns här nästa år också. Ja. Mm. Eller i alla fall det finns folk här. Ja. Okay. Kanske inte just här då. Men... Mm. Ja. Tack. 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 Hej.